Så där, jag ska räkna division här av bråk och när jag gör det så skriver jag om det här som en multiplikation. Jag tar första bråktalet, två niondelar och multiplicerar med inversen av det andra bråktalet, alltså när jag byter plats på täljare och nämnare. Så jag får 5 genom 3 där. Och så skriver jag det på gemensamt bråstreck, så 2 multiplicerat med 5. 9 multiplicerat med 3. Och så tittar jag, finns det något sätt här att förenkla det här? Nej, det gör det nog faktiskt inte i det här fallet. Utan här så får jag resultatet som ser ut så här: då jag får 2 multiplicerat med 5 som är 10. Och 9 gånger 3, det blir 27 här. 10 27 delar. Vi kan kontrollera det här med miniräknaren. Och då gör jag en parentes här. för Jag har två stycken niondelar, slutparentes, Som ska delas med en ny parentes, tre femtedelar. Sådär. Och så skriver jag sådär och sedan trycker jag STD och får 10 27 delar som var samma sak som jag hade fått fram från början.